De var nere på stadt och levde rövare. Vad i helvete sysslar ni med? Va? Är det någon som kan förklara det för mig? Va? Kan ni förklara det för mig? Fan, har inte sagt åt er att hålla en låg profil? Tror ni att jag skojar? Va? Va? Tror ni att jag skojar? Jag skojar inte! Fattar ni? Och du då? Du ska fan inte hålla reda på din bror! Det är bara en massa jävla skit hela tiden! Vad är det som är så jävla svårt att få in i den här skallen? Har jag inte sagt 1000 gånger? Håll en låg profil! Ni drar ner mig i skiten! Allting kommer tillbaka till mig! Allt! Fan! Jag har nog med problem! Okej. Okay. Är det bra? Är det bra? Nej, fy fan. Nu tar vi en äggtåd, du. Ah? Sätt på någon musik för fan som man kan dansa till.